Ja, kör vi. Kom igen, bra. Bra, yes. Där ja. Vill man bli bättre så kan man inte göra exakt som alla andra. Då kommer man ju få samma resultat som dem. Bra, snart lika stark som farsan. Inte riktigt, men när jag kom in i den här världen från brottningen och kom in i fotbollen, då blev jag väldigt förvånad. Jag trodde att det skulle vara mycket mer professionellt. Ja, sista. När vi drar ihop alla så här i familjen Lidberg så blir det en jävla kvalitet och mycket vinnarskalla. Så jag tror att det ger mycket de här passen. Det är mer timmar på planen, det är hårdare pass, det är mindre gnäll. Det är bara köra och lyssna på tränarna. Liksom. Skulle du säga att svenska fotbollsspelare generellt är lata? Ja. Nu sticker jag ut hakan lite, men de här som både har bollen och är beredda att göra jobbet, de är ofta utomlands. Kom igen! Ja, bra! Tryck! Bra, hela vägen! Bra jobbat! Snyggt! Strax söder om Söder i Stockholm. Det är familjen Lidberg som istället för några lata dagar och sommarlov samlas för ännu ett pass i det som är ett eget intensivt träningsläger. Bra grabbar! Bra fotarbete! Bra Devin! Bra Lexus! Mitt mål har alltid varit att spela i en topp 5-liga. Även om holländska ligan har varit rankad det lite när jag har varit där så tycker jag ändå inte att det räknas. Så en topp 5-liga är målet. Isak Lidberg, efter ett tidigt genombrott med Hammarby, allsvensk debut redan som 16-åring, har han nu 9 år senare 3 säsonger i holländska ligan i kroppen. Några år av omställning. Det var en jäkla skillnad att spela i Sverige jämfört med Holland. Det är tuffare utomlands och man tränar hårdare och det krävs mer av en, liksom speciellt löpmässigt, att det är mycket mer löpa än vad det är här hemma i Sverige. Det är med gener och coachning från 2 meriterade brottare som Isak Lidberg kämpar för att ta sig vidare. Pappa Martin och hans bror Jimmy. Båda två jobbar kontinuerligt, bland mycket, med att fysträna just fotbollsspelare. När jag kom in i den här världen från brottningen och kom in i fotbollen, då blev jag väldigt förvånad. Jag trodde att det skulle vara mycket mer professionellt än vad det var. Ja, jobba. Kom igen, hela vägen. Hända ner hela vägen upp. Fotbollen i Sverige i alla fall, jag kan ju inte jämföra så mycket ute i Europa, men jag tycker att det är lite eftersatt med fysen. Jag ser ju bara i liksom de miljöerna jag har varit att det ofta är 15-åriga lag som ska vara elitlag, liksom akademilag så, som har halva truppen skadade inne i gymmet. Och jag menar, är du 14-15 år så ska det komma skador, då är du oftast för svag. Med brottarfys fortsätter Martin att matcha sin Isak. På de här sommarpassen hakar ytterligare ett par stora löften i familjen på. Bonussonen Devin är med och Jimmy lotsar sin son Lexus för att bli snabbare, starkare och bättre. Tidigare än andra. Ja. Bra. Snabba ben. Vi har ju varit noga med att de just ska få den här grunden med sig och den mentaliteten också, och vinnarkulturen som finns i en brottning, i en kamp där man möts man för man. Och det märker man ju på både Lexus och Isak på deras inställning, och det har de verkligen fått med sig från brottningen, och det har vi försökt överfört på dem också då. Du måste ju börja tidigt och kolla neråt. Liksom så här. En bra fys, en fotbollsspecifik fys, det sätter du inte liksom när du är 20 år och bara så här, nu ska vi börja köra med en tuff fystränare. Utan det är många delar. Först kommer det här liksom koordinatoriska delen, det är en del av fysblocket. Sen kommer liksom första delen att bygga en stabilitet, och sen kommer det att liksom börja lägga muskelmassa, och sen kommer det när du är lite äldre, då kommer det in med den anaeroba konditionen. Den kommer egentligen inte förrän de är inne i puberteten, så du får ingen riktig utväxling på konditionsträning om du kör det när de är för små. Så att om vi kollar på när de börjar bli lite mer seniorspelare, så tror jag att har man gjort rätt neråt, då har man också fått med sig alla staplarna. Och tittar du på en riktigt bra liksom, spelare i någon av toppligorna, så ligger de lite över på alla de här staplarna. Kanske lite fler maxsprint per match, och det beror på att de har lite bättre anaerob kondition. De kanske är lite snabbare topphastighet, de kanske är lite bättre koordinatoriska, vänder sig lite snabbare med bollen och så här. Så att det är svårt, ibland är det svårt att mäta också alla delar. Kom igen, några till. Finns inte det här i fotbollen? I tillräckligt stor omfattning? Nej, både jag och brorsan, vi har ju varit inne nu och jobbat mycket med fotbollen. Jag som fystränare för massa spelare, och Jimmy har ju varit fystränare både i Hammarby men också för individuellt för spelare och lag som jag har varit inne i också. Och det är en helt annan kultur. Det är mycket talanger, man vill bara spela boll, man är inte beredd att göra jobbet, och framförallt inte den fysiska biten som man tycker jag undervärderar väldigt mycket i Sverige. Medan internationellt så tycker jag man lägger mer krut på fysiken, som är en viktig
viktig del. Sen är det klart att majoriteten av träningen, den ska ju ske med fotboll på fotbollsplan. För det är fotbollsspelare man ska bli. Men jag tycker det är alldeles för dåligt. Inte alla, men man ser. Men det ger också väldigt, väldigt stora möjligheter. Att de som väl är beredda att göra jobbet och lägga ner lilla extra, de blir ofta väldigt bra. Skulle du säga att svenska fotbollsspelare generellt är lata? Ja, nu sticker jag ut hakan lite, men absolut, det tycker jag. Många kommer en viss bit på talang, men de här som både har bollen och är beredda att göra jobbet, de är ofta utomlands. Hakan är utsträckt och svensk fotbollsträning är ifrågasatt. Som en av många förklaringar till ännu ett missat mästerskap, kanske. Men frågan om att inte göra jobbet spelades nyligen ner av 08-klubbarnas sportchefer, just här i VTV. Nej, men jag tror att om man tittar på EM här nu och tittar på de här lagen, så tror jag att man börjar mycket, mycket hårdare i lägre ner i åldrarna och tränar fysik. Att man får en annan balans i kroppen. Där tror jag vi ligger efter i ungdomsfotbollen. Vi har ju valt att lite grann lägga om våran träningskultur i Hammarby. Dels tränar vi mycket, mycket mer nu än vad vi gjorde förra året, och vi tränar hårdare. Så att jag både hoppas och tror att de spelarna som lämnar Hammarby nu för att prova på utlandsäventyr inte kommer säga det, utan att de snarare kommer att prata om hur pass hård och tuff och bra träning det var i Hammarby. Det ska bli bättre i AIK det också. Det är ett viktigt steg för klubben, det som sker nu, att vi får bättre förutsättningar för att göra de tingene vi ska och gå den vägen vi har lust att gå. Pappa säger att svenska fotbollsspelare generellt sett är lata. Ja, jag vet inte. Det kanske ligger något i det. Jag vet inte hur många... Ja, jo, han tränar ju många svenska fotbollsspelare, så ja, han vet väl det om någon. Men den bilden du har utav allsvenskan och toppskiktet? Nej, jag tycker inte det. Jag tror det är mer alltså, bland tränarna att det är någon kultur där, att det ska vara... Ja, jag vet inte, det ska inte vara så mycket löpa, utan det ska vara lite mer finlir och... Jag vet inte om de är rädda att spelarna ska ryta ifrån lite om det blir för mycket löpning. Det är tränarna i alla fall inte i Holland, utan de är mer bossar där, tränarna. Ska vi hänga med inom svensk fotboll? Vi ser att vi börjar halka efter. Vi ser bara Norge som börjar svischa förbi och det kommer stora stjärnor. Där jag tycker att det är en helt annan kultur bara vi åker till Norge. Isak har ju spelat där också. Där man tränar hårt, mycket baseras på forskning och så vidare. Så vi har mycket att lära oss. Så att Sverige måste hänga på. Och jag tror att framförallt att också det här med allsidigheten och träna allsidigt och i redan unga år. Man vet att ungefär 95% brukar man säga av vår koordination och motorik, den bygger vi innan puberteten. 2 till, kom igen! Hur rimmar allt det här med RFs riktlinjer om att inte börja tävla förrän vid 13 års ålder? Alltså räkna resultat och tabeller. Jag tycker att det är en förkastlig grej överlag. För att hur lär man barn att förlora, om vi bara ska gå in på den? Om vi nu ska utesluta att producera riktigt bra fotbollsspelare i slutändan, det är en diskussion. Och där tror jag också att man är illa ute om man inte får börja tävla förrän man är 12 år. Men bara det här också på att psykologiskt, att man ska få lära sig att vinna och förlora och sådär. Så jag tycker att den där gränsen måste sänkas. Sen är det jättebra att det finns liksom vissa styrningar när det gäller selektering och när det gäller det här med att vinna och sådär. Men det är en så fundamental del av individens utveckling, och också för att i slutändan såklart kunna bli bra på någonting. Det här med att man får inte räkna poäng i fotbollen idag, man får inte ha tabeller, alla ska få vara med och spela och så vidare. Där, alltså hela livet handlar om att bli utslagen ibland. Ja, jobba, kom igen, hela vägen, ända ner hela vägen upp. Man söker ett jobb och man får inte jobbet, det var någon som var bättre och så vidare. Man behöver lära sig det här också. Och jag tror att det är nyttigt ändå att man ska kunna jämföra sig med andra. Men sen såklart att de barnen som vill satsa, som är väldigt duktiga, det blir ju roligare både för dem och för de som är mindre bra. Att man får träna och tävla med likasinnande. Det är ju jätteviktigt. Så man inte känner att man är sämst hela tiden. Eller man känner att man är mycket, mycket bättre. Jag känner att jag utvecklas inte med de här. Så det tror jag är jätteviktigt. Yes! Än slår jag grabben. Brottarbröderna, ja, de spänner muskler, levererar åsikter och pushar söner. De maxar gränser. Rätt hårt kan man tycka. Men de är också fotbollspappor som åtminstone ibland också lyssnar och tar in det något mjukare.
Isak, det var brottning ett tag. Ja, han började som 7-åring och brottas. Han höll på tills han var 10 och var skitduktig, hade världens talang. Men så en dag när vi åkte ner till brottningen där, vi åkte ner till SL-hallen där i Midsommarkransen och jag kör ner bilen där nerför backen och så ska han gå ut bil. Så sitter han kvar. Jag frågar, kom igen, vi ska träna brottning. Och det här tror jag, då hade han säkert samlat sig veckor. Och så säger han där, pappa, säger han så, ja, jag vill inte hålla på med brottning. Jag vill spela fotboll som mina polare, sa han. Och då tittade jag på honom och så gick jag och satte mig i bilen så sa jag bara, då åker vi hem. Du ska följa ditt hjärta, så här. Du ska aldrig gå i mitt fotspår utan du ska göra det du själv vill, sa jag till honom. Så åkte vi hem och det var som en stor sten föll från axlarna på honom. Och sen så var det fotboll som gällde och man såg verkligen hur glad och hur han trivdes och han älskade fotbollen. Och pappa var knäckt. Ja, några veckor. Nej, men så länge de idrottar och idrotten ger så otroligt mycket så att, och fotbollen är ju skitkul också. Men jag är väldigt glad att han började med brottning. För den fysiken och den grunden som man bygger från brottningen, den tror jag inte man kan få någon annanstans. Där man får styrkan, balansen, koordinationen, uthålligheten. Man får precis allt. Så oavsett om man inte vill bli en brottare så kommer man alltid ha nytta av den fysiken man bygger upp. Och det bygger självförtroende också. Får man vara svag och ledsen och inte lyckas i era farsors ögon? Jo, men det är klart. Alltså, jag menar, vi har ju också barn som håller på med andra grejer än idrott och sådär. Men jag tror att det handlar lite om att vi vet vad som krävs om man vill bli bra i idrott. Och där tror jag inte att man vill måla upp en förskönad bild av att så här, jag vill presentera för min son att det är upp till dig själv. Men det är ungefär det här och det här som kommer att krävas av dig. För det kan jag säga med ganska god erfarenhet efter att både ha varit i 2 VM-finaler själv och varit OS-medaljör men också jobbat med andra idrottare och ser likheterna mellan fotbollsspelare som lyckas, mellan handbollsspelare som lyckas. Och då vill jag ändå presentera en bild för min son att säga, ja, men det är ungefär det här som kommer att krävas. Vill man bli bättre så kan man inte göra exakt som alla andra. Då kommer man ju få samma resultat som dem. Så ja, vill man bli bättre då får man vara proffs 24 timmar om dygnet och äta bra och se till att göra allting rätt. För det, kan man göra små saker bättre än de andra så tror jag att man kan gå om där. Lyfta en gång till. Ja, exakt. Bra, snyggt.